flyger. Jag flyger genom stjärnorna till dig. Nej, seriöst. Bloggen. Väldigt låt. Bloggen. Jag har glömt att blogga idag. Men i alla fall. Det är inte plugget lika bra när man känner så här. För jag ville bara se om du var där. Ja, i alla fall, kom, häng med i bloggen. Kom. Ser ni min tofs? En gång till i en rosa helikopter. Bloggen. Seriöst nu. Kolla vad svart jag är på näsan. I alla fall. Tjena bloggen. Det blir en kvällsblogg här istället. För jag har glömt att blogga idag. Så i alla fall. Ja, vad har jag gjort idag då? Inte mycket alls. Jag vaknade. Jag vet inte. Jag vaknade typ 1 tror jag. Eller 2. Så gick jag in, loggade in på datorn. Sen tävlade när jag inte var inne. Ja. Och nu så ska jag gå och lyssna på min rosa helikopter. För jag har lite tråkigt ikväll. Min feber i alla fall snappa. Ont i huvudet och halsen där. Så jag är inte så jävla sjuk längre. Och jag är så taggad på att göra någonting. Jag vet inte vad. Inte en jävla susning vad jag ska göra. Något är jag riktigt taggad på i alla fall. Jag vill typ hyra en stuga på Öland eller någonting. Bara dra första. Ja just det, jag har gjort förstått läpparna också. Fint, eller hur? Ja, i alla fall bloggen, skit ner er. För det pallar jag inte med. Hej då.